me quedan. La pistola, ¿no? Jag låser Anna, Kevin. Oh, nej. Fuck! Fucking 10 bombs there, man. Han är Tobin i Fitten Walker. Ja, det är GG. Jag hatar som att det täckes man ska banna. Hello, Spectre! Oh my god, what are you doing? Why don't you kill him? Why didn't you kill him? Jag såg inte det där, du får ta det åt sig.